Idag har jag hittat en studie som säger att 250 000 amerikaner har gjort sig av med sin bil för att man istället åker en sån här ride-sharing service, ni vet, som Uber ungefär. Just den här rapporten, den kommer ifrån Lyft som är en slags kusin till Uber kan man väl säga. Finns i 50 stater i USA och i Toronto, men inte i resten av världen. Men de har under året skeppat runt 23 miljoner passagerare i långt många fler rides, men så individuella passagerare 23 miljoner. Och man har passat på att ställa lite frågor till dem och gjort en studie som man gör varje år. Och i år så fick man svar av 30 000 passagerare. Det är dessutom 37 000 förare i lyftstallet så att säga som har svarat på den här studien. Och nu ska vi ha klart för oss då att den kommer ju alltså inte från ett oberoende undersökningsföretag, utan det här är Lyfts egna siffror. Men vi kan ändå använda dem, tycker jag, som inspiration för tanken och för vilka frågor som kan vara relevant att ställa sig. Och det är ju, jag menar, det är inte många studier vi ser där man faktiskt frågar 30 000 individer. Det här handlar naturligtvis i studien då om hur nöjd man är med Lyfts service, och man ställer en massa frågor om tjänsten och sådär. Man frågar till exempel hur man använder den och varför man använder den. Och då är det 71% som använder den för att åka till restauranger och underhållning och sådär. 50% av dem som åker till flygplatsen. Fascinerande siffra här, 42% använder Lyft för att pendla till jobbet. Och 31% använder Lyft för att ta sig runt i stället där inte kollektivtrafiken täcker. Eller till och från kollektivtrafiken. Man kan också titta på siffror där man kan sätta pengar på det här och konstatera att 2 miljarder dollar menar Lyft på att man har genererat extra i systemet. Till exempel genom att du vågar vara ute längre på krogen för att du åker Lyft hem istället, eller att du faktiskt tar bilen när du åker och handlar istället för att du åker kollektivtrafik, och då kan du bära fler påsar med dig. Är ni med? Nu kan man ju ha många synpunkter på om det är bra med mer konsumtion eller inte, men så ser siffrorna ut i alla fall. Och det är, tycker jag, är intressant att tänka på att det får bieffekter. Man har också tittat på det man kallar för, nu ska vi se vad har vi det här, det man kallar för attitude adjustments. Alltså hur har vårt förhållningssätt ändrats av att vi åker Lyft? Och då säger till exempel 21% att de faktiskt åker mer kollektivtrafik än vad de gjorde tidigare. Och det är ju för att Lyft kan komplettera kollektivtrafiken. Man låter bilen stå oftare och man kan åka Lyft antingen hela destinationen eller till och från för att ansluta till kollektivtrafiken. Och det här är ju någonting som debatteras väldigt mycket i trafikkretsar om den här vågen av ride-sharing services kommer att öka eller minska trafiken på vägarna. Och ska vi titta på den här rapporten så finns det ju indikatorer på att det faktiskt skulle kunna minska, för att folk kompletterar mer med kollektivtrafik och låter den egna bilen stå oftare. Och just det här med att låta den egna bilen stå oftare, då säger 50% av de här 30 000 att ja, jag låter bilen stå oftare. Och det är ju jättebra. 25% säger att det har blivit mindre intressant att äga ett eget fordon. Och det är här man också då har ställt den här frågan när man har gjort sig av med sin bil. Och det är alltså 250 000. En kvarts miljon amerikaner hävdar att de har gjort sig av med sin egen bil för att Lyft, och förmodat då Uber och andra ride-sharing services, hjälper till att komplettera och minska behovet av den egna bilen. Och sist men inte minst, en fascinerande siffra är att 83% av respondenterna säger att de gärna hade hoppat in i en självkörande Lyft istället. Så att fast att vi liksom inte har sett självkörande autonoma fordon i praktiken ute och rullandes på vägarna, så finns det redan en acceptans för det här som ligger långt över hälften av passagerare. Alltså jag tycker det här är en fascinerande hög siffra, 83%. Jag tycker du kan gå in på take.lyft.com och titta själv på den här studien och fundera på vilka frågor där som du tycker är särskilt intressanta. Alltså take.lyft.com. Men jag tycker det är tre frågor som jag gärna skulle vilja diskutera med. Och den ena frågan, den är naturligtvis, skulle du kunna tänka dig att göra dig av med din egen bil? Om det hade funnits en fullt ut fungerande ride-sharing-lösning i ditt område där du bor och kollektivtrafiken hade funkat kanske bättre än vad den gör idag, hade du varit beredd att göra dig av med din egen bil? Alltså hur mycket är den egna bilen bara en praktikalitet?
och hur mycket andra värde finns det i bilen? Det hade varit superintressant om ni hade velat vara med och diskutera det. Den andra frågan är att om du nu ändå har en egen bil, hade du varit beredd att faktiskt bli en lyftförare? Att engagera dig i en ride-sharing service även på leveranssidan? Och den tredje frågan är naturligtvis hur du förhåller dig till att hoppa in i en självkörande bil. Är du så mogen och så modig idag att du är redo för det? Det här var dagens En sak idag. Den är som vanligt producerad i samarbete med vännerna på Bredband 2. Tusen tack för att ni ställer upp på detta och till er där ute, tack så hemskt mycket för att ni kikar och engagerar er i mina tre frågor. Vi hörs imorgon.